överavkasta börsen till lägre risk eller till och med mycket lägre risk? Det är dagens ämne. Gästen har med sig sina 16 tumregler för att investera och vi kommer att prata om allvädersportföljer, aktiestrategier, historia, framtid. Jag säger varmt välkommen Erik Hansén. Tack så bra, tack så bra. Kul att vara. Stor Twitter-profil, har poddat en hel del. Men för de som inte har koll på dig, kan du bara ge oss en kort beskrivning? Vem är Erik Hansén? I dagsläget så driver jag Neurocont som är en analystjänst. Analysplattform erbjuder då olika typer av analysprodukter. Men även då verktyg för att kunderna ska skapa sin egna analys. Men innan dess så har jag jobbat inom mäkleri. Jag jobbar på E-Trade, IG. Och innan dess så studerade jag ekonomi i Uppsala. Jag spelade mycket ishockey tidigare i livet. Jag kommer gå på en chans här. Mm. Min upplevelse av dig har i alla fall varit att du är en väldigt metodisk och känslokall investerare. Är det fair? Ganska metodisk försöker väl vara någorlunda. Men jag ska inte säga att jag är känslokall. Kanske tvärtom till och med. Ofta så brukar man kanske läsa i investeringsböcker eller tradingböcker att man ska hålla sig borta från känslor och så vidare. Men jag tror väl att det är kanske lite tvärtom. Att man ska ha mycket känslor? Att man ska komma i kontakt med sina känslor. Varje beslut vi tar är ju baserat på en känsla. Så vi ska komma i kontakt med våra känslor. Men det tänker jag vi kan prata om lite senare också. Jag har lite tumregler. Ja, alltså det är ju 16 tumregler. Och vi kommer ju liksom inte göra det här till så här kapitel var och en. Men vi kan väl börja med att vara långsiktig och diversifiera rätt. Mm. Och långsiktigt, det är väl lite det som är basen i allt möjligt. Diversifiera rätt dock. Ja. Det finns åsikter om det här. Mm. Vad menar du med diversifiera rätt? Vissa menar ju att man inte ska göra överhuvudtaget. Om man tar till exempel Warren Buffett eller olika typer av värdeinvesterare som har väldigt koncentrerade portföljer, ett fåtal aktier som de tror starkt på det. Min åsikt är väl att många, däribland jag, lyckas bättre över tid genom att sprida riskerna. Och diversifiera rätt, det handlar ju om att hitta tillgångsklass eller investeringar som inte är korrelerade med varandra. Som inte rör sig så mycket tillsammans med varandra. Så att inte ha allting i aktier utan hitta olika marknader till exempel. Du säger det där. Men har inte vi haft Tina hur länge som helst? Alltså ingenting förutom aktier gav avkastning ett bra tag. Och nu är det liksom det är recency bias. Vi tror att det som har fungerat de senaste 10 åren kommer fungera de kommande 10 åren, eller men genom att diversifiera rätt så kan vi då minska risken utan att minska avkastningen. Det är det handlar om. Så vi behöver inte minska avkastningen. Vi minskar risken. Vi förbättrar avkastning, liksom riskkvoten. Genom att då investera i tillgångsklasser som inte är korrelerade med varandra. Någonting annat som jag gör det är att använda olika typer av strategier. Så att inte enbart till exempel använda sig av någon typ av strategi där man handlar tillväxtaktier. Om jag förstår det rätt dock så skiljer det här sig ändå ganska nämnvärt jämfört med att bara investera i index. Mm. Alltså aktieindex liksom. Ja. Du menar på att det är väl bättre än att bara äga typ 5 bolag, men det är inte tillräckligt diversifierat på rätt sätt. Men vi kan ta ett exempel. Säg att vi äger ett index. Vi får kanske 7-8% per år i genomsnitt om man baserats på senaste 100 åren. Till en risk att förlora 50% av kapitalet, ungefär, om man kollar på maximal nedgång senast. Ja. Under en investeringsperiod i livet så kommer vi ungefär förlora 50% av kapitalet. För mig kanske inte det är den liksom bästa dealen där ute, utan det finns då systematiska strategier med tydliga regler, till exempel momentum eller värdestrategier, där vi då kan följa enkla regler och prestera bättre då över tid. Men vi behöver också vara långsiktiga, för vissa strategier de går sämre under vissa perioder. Och sen då efter en period av dålig utveckling för en viss strategi, till exempel momentum som vi har nu, där den går sämre, då kommer den sen fortsätta gå bättre senare. Det finns något som heter The Principle of Ever-Changing Cycles.
Det handlar om jämviktspendling. Någonting som har gått bra, det slutar gå bra. Och sen någonting annat som går bra. Och så liksom, olika cykler. Det är samma sak i naturen. Eller det finns samma beteende i modevärlden och så vidare. Det finns olika moden som går olika perioder. Men när jag tänker, för du sa någonting som är väldigt viktigt. Det är så att man behåller sin avkastning men minskar risken. Mm. Den dealen vill jag ta alla dagar i veckan. Mm. Men tappar man inte avkastning om man diversifierar på flera olika strategier där några går bra, några går dåligt, så får man då medelvärde. Är inte medelvärdet lägre än om man hade behållit en så här aktieindexstrategi? Inte över tid. Tänk sig att du har 10 stycken olika investeringar. Alla har en förväntad avkastning på, säg, 10%. Och sen är de okorrelerade mot varandra. De rör sig inte tillsammans. Och då kommer de ju ge dig fortfarande de här 10%, men du har minskat risken. Det är samma sak som ett kasino när de jobbar. Då har de ju en förväntad liksom utdelning på ett spel. Och sen erbjuder de det i flera olika bord. De har fortfarande samma intjäning, men de har flera olika bord där de minskar risken. Och om jag trycker ett sista motfråga på just den här. Första punkten var ju var långsiktig. Ja. Spelar det någon roll om jag har förväntad avkastning på 10% och jag ska vara på börsen i typ 30-40 år? Spelar det någon roll om jag har flera olika strategier och haft en lägre max drawdown om jag i slutändan har en lika stor förväntad avkastning? Enorm betydelse skulle jag säga. Och det är en ganska intressant fråga också. För vissa kanske menar på, men jag har jättelång tidshorisont. Men det man också ser, det finns många studier på det här, det är att den bästa strategin, det är den strategi som vi kan hålla över tid. Och för att hålla en strategi över tid så måste vi kunna hantera svängningarna, det vill säga volatiliteten i de investeringarna. Det är väldigt många som tänker sig att man ska vara långsiktig och bara investera i aktier för att det historiskt har gett en bra avkastning jämförelsevis med räntor till exempel. Men man klarar inte av volatiliteten. Så att man säljer bort sig när det har fallit med 20-30-40%. Sen är man inte med i återhämtningen. Så genom att minska volatiliteten överlag i sin portfölj så kommer man då kunna vara långsiktig jämfört med om man tror att man ska vara långsiktig, men man lyckas inte riktigt. Sen pratar du om nästa punkt som är process viktigare än prognos. Mm. Vad menar du? Ja, men process är viktigare än prognos. Man kan också säga att process är viktigare än resultatet. Det är viktigt att fokusera på processen, sen kommer resultatet. Någonting som jag gjorde i början kanske var att fokusera väldigt mycket på resultatet. Vi får inte heller glömma att det är väldigt mycket slumpmässiga rörelser i marknaden, speciellt på kort sikt. På lång sikt så finns det olika fördelar och anomalier i marknaden som vi kan nyttja, till exempel värdestrategi eller momentum. Men på kort sikt då är det mycket slump, så vi måste fokusera på processen, vara långsiktiga, och sen får vi då acceptera till exempel det slumpmässiga beteendet som kan ske med dagsrörelser och så vidare. Det är väldigt svårt till exempel att förklara rörelser i marknaden som den är väldigt, väldigt komplex. Och en anledning också till att det är så svårt med traditionell stockpicking och koncentrerade portföljer för liksom privatpersoner. Vi ser till exempel att även professionella aktörer som sysslar med det på heltid har svårt att välja rätt aktier över tid. I en bull market där aktiemarknaden stiger, då funkar det väldigt enkelt för de flesta. Men ibland så rör sig marknaden sidledes eller faller tillbaka. Men det som är svårt, liksom utmaningen med att förutse framtiden för ett bolag. För det första, marknaden är väldigt komplex. Man kan jämföra med kaotiska system. Inom medicin till exempel, där kan man då framgångsrikt studera kaotiska system. Eftersom kroppen är förutsägbar. Men aktiemarknaden eller finansiella marknader, där har vi någon typ av oförutsägbart beteende. Eftersom det är ett komposit av rationella och irrationella aktörers beteende. Så det är väldigt oförutsägbart. För det andra så är svårigheten att förutse framtiden för ett bolag. Det är att förutom att vi måste då förutse framtiden för bolaget, tillväxt och så vidare. Så måste vi göra det mycket bättre än alla andra. Eftersom alla andras åsikt finns redan i priset. Vad alla andra tycker ute, eller vad alla tror om framtiden, det finns redan inprisat. Så vi måste ha en förmåga att förutse framtiden för bolaget, men också göra det mycket bättre än alla andra.
Och sen har vi alla mentala fallgropar som vi kan trilla ner i. Så att fokusera på processen och inte resultatet. Om man tar nästa punkt här, som jag, det här får du faktiskt förklara. Mm. Separera egot från handen. Mm. Vad menar du med det? Alltså jag har en bild av vad du menar, men konkret. Nej, men de flesta av oss identifierar oss själva väldigt mycket med vårt ego. Vilket gör att vi lägger väldigt mycket vikt vid till exempel att ha rätt. Det är väldigt vanligt bland många, till exempel att viljan att ha rätt, den är starkare och viktigare än viljan att tjäna pengar. Man är väldigt... Men att ha rätt brukar väl vara synonym med att man tjänar pengar? Ja, fast inte om man kollar utifrån ett investeringsperspektiv. Eftersom i slutändan handlar det mer om hur mycket vi tjänar när vi har rätt och hur lite vi förlorar när vi har fel. En framgångsrik investerare, oavsett om det är långsiktig investerare eller om det är en trader, så kan de ju ha fel fler gånger än de har rätt, men ändå tjäna pengar. Så vi skulle liksom inte haka upp oss på just det här att ha rätt. Utan det handlar mer om att ja, när vi har rätt, det är då vi ska tjäna mycket pengar, och sen när vi har fel, då ska vi försöka förlora så lite pengar som möjligt. Och för att göra det så ska vi inte ta oss själva på så stort allvar. Ett stort problem som jag hade förut, det var att jag hade väldigt svårt att till exempel liksom låta vinsterna rida lite längre. Så jag hade tendens att ligga kvar lite grann för länge i förlusterna. Och det handlar om att, ja, att ta en vinst, det känns väldigt skönt. Jag har haft rätt. Det blir en bekräftelse för egot. Men att ta en förlust, vilket man ofta behöver göra ganska tidigt, ta en förlust, det känns oftast väldigt jobbigt. Och då gör man inte det. Det känns jobbigt, för då erkänner man för sig själv att man har haft fel. Så att man måste försöka vända på det här. Men det där vet jag är väldigt svårt, för då har man också realiserat förlusten. För att jag vet att många pratar om att de kan liksom ligga i SBB minus 85% och säga att ja, man har inte förlorat förrän man säljer. Mm. Men det kan vara en fallgrop till att, nu tog jag SBB som exempel, men det kan vara vilken aktie som helst. Att det kan vara en nedtida som är 100% till. Ja, men det är inte ett rationellt beteende. Och anledningen till att jag har så många regler att följa, det är ju för att då har en process där jag försöker vara rationell och inte vara liksom en irrationell spelare. För att jag vet ju, om jag inte har mina regler och min process att följa, så kommer jag ta massa irrationella beslut ute. Och att ligga kvar väldigt länge i en förlustaktie är ju inte rationellt. Det man kan fråga sig är, skulle jag då investerat i den här aktien idag? Om jag inte haft en position. Och här kommer du få mothugg. Ja. För nästa punkt är, var flexibel. Mm. Var ödmjuk och flexibel. Yes. Å ena sidan har man en process som man ska följa. Mm. Å andra sidan ska man vara flexibel. Kan inte flexibiliteten innebära ett utrymme för irrationella beteenden som känns bra här och nu? Ja. Jag menar mer att vara flexibel och kunna lyssna på marknaden, bli motbevisad, så ska jag inte vara så envis och liksom hålla fast vid min tro, utan då måste jag snabbt kunna ändra åsikt. Och det tror jag alla framgångsrika är väldigt snabba med, att kunna identifiera när man har fel och kunna vara flexibla och liksom sälja av eller gå ur en position ganska snabbt då. Och det där med ödmjukhet, det tror jag också är med alla som jag liksom känner som är duktiga inom trading. De är oftast väldigt ödmjuka som personer. Antingen är de ödmjuka från början, eller så har marknaden gjort dem väldigt ödmjuka. Ser du någon korrelation direkt med det? Att de ödmjuka brukar vara bättre på trading, eller är det bara att de är mer lätta att tycka om? Nej, men jag tror så här att alla som har handlat i marknaden vet att marknaden kan ibland vara extremt brutal. Och över tid så brukar ju marknaden belöna ju de som är ödmjuka och disciplinerade, och straffar de som är arroganta och odisciplinerade, straffar de hänsynslöst. Och du har varit inne på det här redan, men vi har det som en egen punkt, vilket jag antar är för att det är så viktigt.
ta inte hem vinster för tidigt. Ja, exakt. Jag var inne på det här lite grann. Och som jag nämnde, det är ett vanligt misstag som jag själv gjort många gånger. Är att man säljer av liksom en bra position alldeles för tidigt. Och oftast aktier som handlas med som låga svängningar. Handlas med, det kallas för låg volatilitet. Det rör sig inte så mycket. Handlas i låg volatila upptrender. De pågår oftast väldigt mycket längre än vad man tror. Så att ta hem vinster för tidigt, det är någonting som jag har jobbat med. Och idag så har jag till exempel en strategi som jag då kallar för Pure Momentum. Som söker efter de här lågvolatila upptrenderna. Aktier som rör sig väldigt lite men trendar fint uppåt. Men då pratar vi inte om ett Tesla eller ett Nvidia som har väldigt hög volatilitet men också svänger och har gått upp väldigt mycket de senaste 10 åren. Precis. Utan du menar kanske lite tråkigare bolag, eller hur ska man förklara det? Ja, för det är en anomali i marknaden, en så kallad fördel som det finns många studier på, just låg volatilitet. Att de aktierna då brukar utvecklas mycket starkare än aktier med hög volatilitet. Man brukar prata om lågvolatilitetsaktier eller hög beta-aktier. Hög beta-aktier brukar också svänga mycket då. Så att genom att hitta då aktier som handlas med starkt momentum, men man justerar det för aktiens volatilitet, så kan man hitta då bra strategier som fungerar bra över tid. Och ett sätt också sen att försöka slå index, förutom då att använda den här effekten i marknaden, momentum är en dokumenterad effekt som har funnits sedan 200 år tillbaka, är då att vikta innehaven i portföljen utifrån då hur aktierna svänger. Om man kollar på som oftast ett vanligt index, det är då viktat med värde. Ju större bolaget är, desto större vikt har ju det bolaget i liksom själva indexet. Yes. Vilket fungerar jättebra för index. Men utifrån ett investeringsperspektiv så är det bättre att justera då vikten utifrån volatiliteten, svängningarna. Så vi kan ta ett exempel. Säg till exempel att en aktie A har en vikt på 4% i ett index. Och sen aktie B har en vikt på säg 0,01% i ett index. Om vi då ska använda den vikten i vår portfölj, då innebär det att aktie A är 400 gånger så bättre än aktie B. Vilket inte är rimligt. Så då ska vi justera efter hur de svänger. Så att en aktie som inte svänger så mycket, den ska ha högre vikt i portföljen. Det kallas för riskjusterade vikter eller risk parity sizing. Så det är någonting som man kan kika upp. Men det låter ju väldigt intressant. Mm. Antar att jag har inte hört om det här så mycket bland fonder eller index. Jag har hört om ombalansering har jag hört. Mm. Men det har ju handlat mer om att jämnvikta innehaven, inte baserat på volatiliteten utan bara på storleken. Man kan lika vikta dem, man kan beta vikta dem. Men man kan också riskvikta dem. Vi har olika modellportföljer där vi då använder den här metoden där vi då riskviktar innehaven. Och då har vi gjort lite olika studier på det där vi ser att det har liksom haft en betydligt mycket bättre utveckling över tiden. Just eftersom vi också då har den här låg volatilitetsanomalin eller fördelen i marknaden. Men på tal om studier, finns det inte en risk att man optimerar en strategi utifrån historisk data när man inte vet framtida data? Ja, det är en jättebra fråga, för det är ett jättevanligt misstag som man gör ofta i början. Överoptimera eller data mining som det heter. Och det handlar om att försöka hitta någonting som fungerat historiskt och då försöker använda det för att det ska fungera i framtiden. Men att överoptimera, det kommer inte hjälpa oss i framtiden. Utan det handlar mer om att hitta någonting som är robust. Ett system eller en strategi som är robust innebär ofta att den är väldigt enkel. Att man kan då ändra parametrarna lite grann utan att det ska påverka framtida utveckling eller avkastning. Är det så att om man ändrar en liten parameter och utvecklingen blir en helt annan, då är inte själva strategin robust då. Så oftast är det väldigt enkelt. Ska få liksom delar i det för att inte överoptimera. För att det liksom
Det finns ingen idé att försöka hitta någonting som fungerat historiskt, liksom optimera för mycket, för att då tror jag att det kommer hjälpa oss i framtiden. Det gör inte. Men om jag vill göra som dig och ha de här strategierna och så vidare, det låter ändå som man måste vara någorlunda aktiv eller hålla koll på det. Eller hur mycket aktivitet krävs det av mig som investerare av att ha flera olika strategier, omvikta och sånt? Ja. Alltså det som krävs, det är ju då att man lägger tid på att omvikta portföljen. Eftersom du ska ju då omvikta till de här målvikterna som du har utifrån de här riskparametrarna. Och det kan man göra till exempel en gång i månaden för vissa strategier. Vissa strategier kanske har en gång i veckan eller en gång i kvartalet. Det beror på liksom. Men över tid så lägger du inte jättemycket tid och energi på det. Eftersom du följer din strategi och du kan investera med sinnesro. Du behöver liksom inte vara orolig för vad som händer i framtiden, utan du använder din plan, din strategi och du är långsiktig. För att ingen vet vad som kommer hända i framtiden. Och att försöka förutse kortsiktiga rörelser på börsen eller att förutse bolag och ha koncentrerade portföljer, det skulle jag säga är betydligt mycket mer tidskrävande. Otroligt intressant. För jag är den andra sidan. Jag har ju haft en koncentrerad portfölj, förvisso mestadels i investmentbolag, så att underliggande har man fått en väldigt bra riskspridning. Men tanken från min sida har ju varit att en koncentrerad portfölj, då har stenkoll på bolagen och det är inte så många att hålla koll på. Men det finns ju en poäng av det du säger. Att... Men även om du tror att du har stenkoll på bolagen, så kommer du aldrig ha stenkoll på bolagen. Inte ens företagsledningen har stenkoll på verksamheten. Och vi vet inte vad som kommer hända i framtiden. Så att min liksom investeringsprocess, där har också en grundplatta som består av olika tillgångsklasser. Det är aktier, det är räntor, det är råvaror, lite alternativa tillgångar. Det är guld också. Guld är någonting som är ganska populärt att diskutera. Vissa gillar guld, vissa ogillar guld. Guld ger ingen utdelning och så vidare, ingen yield. Men jag tycker guld är fantastiskt eftersom det minskar ju volatiliteten då i portföljen. Ja, och sen när jag har själva grundplattan på plats med lite olika tillgångsklasser som då skapar ekonomisk trygghet. Oavsett vad som kommer hända i framtiden och oavsett hur min trading går, så kommer jag klara mig bra med den här liksom grundportföljen. Sen kan jag lägga på olika lager med strategier med lite högre risk. Men en sak om vi tar guld, för den här grejen irriterade mig kopiöst när det var det här coronafallet 2020. Mm. För då föll guld också i början för att man sa att för att man säljer av, allt går dåligt nu på aktiesidan, man säljer av guld för att finansiera, kunna bottenköpa och så vidare. Och då föll guld lite grann. Och då kände jag så här, om den inte skyddar i en börskrasch utan att den faller ner, så kan man inte bara vänta med att köpa guldet till när börskraschen har skett, när folk börjar ombalansera, och då köpa på sig guld. Ja. Det var ingen bråttom. Ja, på kort sikt så är guld är väldigt cykliskt. Faller börsen mycket så kommer guld också falla mycket. Men på längre sikt, om man kollar de senaste liksom 100 åren, så är ändå liksom guldet gett ett skydd mot inflationen. Och sen bara för att inflationen drar iväg, liksom cykliska trenden på kort sikt, så betyder inte det att guldet kommer liksom dra iväg och rusa, som många kanske tror. Utan det är någonting som ligger i grundplattan som man får se som en långsiktig investering som jämnar ut svängningarna i portföljen över tiden. Och är det bara guld eller finns det silver, koppar, zink eller något sånt där i din strategi? Ja. Guld har en special roll. Jag har i just den portföljen så har jag också en råvaru-ETF. Mycket i och för sig viktad mot oljepriset, men det är också en bred ETF då mot råvarumarknaden. Så det är råvaror, det är aktier, råvaruräntor, guld och lite alternativa investeringar. Tycker du att det är krångligt att välja egna aktier själv eller egna fonder själv, eller helt enkelt vill bara ha det enklare? Då finns möjligheten att investera i Nordnet One. Och så här funkar det. Det finns tre olika risknivåer på Nordnet One. Det finns en som är försiktig, en som är balanserad och en som är offensiv. Ju mer risk du är villig att ta, desto mer offensiv kan du vara, desto mer förväntad avkastning kan du räkna med. Och det du behöver göra är att välja en av dessa, sen sköter sig allt
själv. Alla dessa tre ombalanseras automatiskt. De innehåller utvalda fonder och har en låg avgift från 0,33% till 0,34%. Så superenkelt, supersmidigt och billigt. In på appen eller nordnet.se för att läsa mer om Nordnet One. Tillbaks till intervjun. Man kan väl säga att börsen går bra i vissa cykler och sämre så. Men många av de här råvarorna som energi eller industrimetaller, det känns ju som de är också, precis som börsen, att när det är högkonjunktur går de ju bra för att de är höga förfrågan, och i lågkonjunktur går de dåligt. Diversifierar man bort någonting genom att ha dem? Eller? Jättemycket. Men gör det? Ja, jättemycket. Men man måste kolla på tidsperspektiv. Ja. På kort sikt så är då aktier och råvaror, man säger att de är riskkorrelerade. Det vill säga, faller börsen, ja, då faller råvaror. Börsen kanske faller för att man oroar sig för recession, nedgång i ekonomin. Då faller även råvaror, läge efterfrågan och så vidare. Men på de långa strukturella trenderna så är det nämligen så att är det en långsiktig uppgångsfas på aktiemarknaden, till exempel som det har varit sedan finanskrisen, att aktiemarknaden har stigit, ja, då går råvaror sämre. Det är en negativ korrelation, de går isär. Är det så att aktiemarknaden på strukturell trend 10-15 år rör sig sidledes, då går aktiemarknaden jättebra. Eller då går råvaror jättebra, om man då kollar senaste 100 åren. Och det här är då långa cykler på 15 år. Det, liksom, det flyttas välstånd från producent till konsument i olika länder. Så att då har vi de här långa cyklerna på ungefär 15-20 år för råvaror och aktier. Så att det är en negativ korrelation på lång sikt, men på kort sikt så är de riskkorrelerade. Så att är du långsiktig så kommer du då diversifiera. Och det var ju faktiskt din första punkt, det här med långsiktighet. Ja. Och då, nu pratar vi alltså ordentlig långsiktighet. Det är långa cykler det här. Ja, ja verkligen. Det här är en portfölj som jag kommer att ha. Liksom basportföljen, det är liksom evighetsportfölj som jag sen kan lämna mig vidare. Så jag älskar ordet evighetsportfölj. Det finns någonting i det som lockar. Nästa punkt handlar ju om att omfamna sina förluster. Men det har vi tagit några gånger. Ställ rätt frågor och undvik det uppenbara. Nu tog jag två i ett. Ja. Ställ rätt frågor. Ställa sig frågan, vad säger signalerna? Inte fokusera så mycket på varför någonting händer. Varför faller aktiemarknaden? Eller varför stiger aktiemarknaden idag, de här kortsiktiga rörelserna? Varför händer det eller varför händer det? Utan fokusera på signalen och fokusera på att följa din strategi. Det är det som är det viktigaste. Och att undvika det uppenbara. Lite grann som jag var inne på inledningen där, att det uppenbara, det är redan inprisat i marknaden. Så ser jag någonting som är uppenbart i marknaden, då har ju alla redan agerat på det, eftersom det är uppenbart. Screenar jag fram en aktie med stark tillväxt, bra marginaler, vdn är väldigt charmig och gav en bra kvartalsrapport och så vidare. Jag kanske blir charmad av det, tycker att det här är ett jättefint bolag. Men det kommer också, priset idag kommer också avspegla det, det är redan inprisat. Och förmodligen så kommer också värderingsmultiplarna då vara höga på grund av höga tillväxten och så vidare. Men är det så då? Om det är ett bolag som har en analytiker som följer, väldigt få ägare, lite uppskyrt, sjukt tråkigt verksamhet, men den går bra. Är den effektiva marknadshypotesen, kan man applicera den på detta också? Är det så att priset reflekterar risk och rewarden? Ja, det är en bra fråga. Nej, såklart. Alltså, bolag som inte är lika genomlysta av dels analytiker eller marknaden, det är betydligt mycket enklare därför som privatperson att kunna skapa en överavkastning och hitta bra case, såklart. Så är det. Men det är inte en strategi från din sida? Att du har någon aktieportfölj som är lite mer uppskyrt och stockpicking? Nej, faktiskt inte. Jag håller mig borta från det. Medan jag sa frågan så hörde jag mig själv svaret. Det är nog ett nej på den där. Det är nej på den där. Men då var det den andra biten av den var ju undvik det uppenbara. Ja. Vad är det uppenbara? Ja, men det var ju det vi var inne på. Till exempel att det är uppenbart att det här bolaget är fantastiskt bra. Då är det redan inprisat dels i aktiekursen men även liksom värderingsmultiplar. Och någonting annat som är, tycker jag är ganska intressant, det är att
hög tillväxt för ett bolag. Ett bolag som har en hög historisk tillväxt. Man kollar till exempel de senaste 5 åren. Där bolaget har haft en hög tillväxt. Det innebär ju inte att bolag kommer ha en hög framtida tillväxt. Ofta så brukar investerare extrapolera den tillväxten in i framtiden. Men det finns ju många studier som visar då att ja, bolag med hög historisk tillväxt, de får låg framtida tillväxt. Samtidigt som bolag med låg historisk tillväxt, de får hög framtida tillväxt. Det kallas för jämviktspendling eller mean reversion. Det här visste jag inte. Ja, jag kan skicka dig studien och du kanske kan länka till den i beskrivningen. Ja. Jag la ut något inlägg på X häromdagen om just det. Och när du säger X, du menar Twitter? Ja, exakt. Ja, du anammat det här namnet. Jag försöker vara duktig där. Nej, men det är att många tror att strategier där man handlar med investerar i tillväxtbolag, att de ger då högre avkastning än till exempel strategier som handlar på sig värde. Men värdeinvesteringar har över tid gått mycket bättre än tillväxt. Ja, men den biten hade jag koll på, vilket var lite av en snurr för att många har nog bilden av att tillväxtbolag går bättre. För att det har de gjort på de senaste, om man tar bort de senaste 2 åren och kollar 10 år tillbaka. Alltså fram till typ 2021 när allting var som mest. Då var ju tillväxtbolag det enda man pratade om. Ja, och då har vi haft en miljö där räntor har fallit tillbaka. Räntor har i och för sig fallit tillbaka egentligen de senaste 40 åren. Och nu har vi liksom kanske ett paradigmskifte där vi fick en botten på räntemarknaden 2020. Oftast då efter vi fått en stark inflationsimpuls så brukar ofta inflationen brukar hålla i sig lite mer, lite längre och lite mer efterhängset än vad de flesta hoppas på. Och då är det till exempel det är tillväxtmarknader, det är råvaror, det är värdebolag och så vidare som brukar gå starkare än till exempel tillväxt eller tech. Europa ska ju då till exempel gå bättre än USA och tillväxtmarknader ska vara en intressant marknad. Men om jag var ganska tidigt intresserad av råvaror och jag var intresserad av sånt som var okorrelerat. Mm. Så till exempel cat bonds var ett tag någonting jag investerade i. Och det gick så dåligt och hade så lågt intresse så att de fonderna lades ju ner för publikt. Så att jag kunde inte ens vara långsiktig. Exakt. Fonder la ju ner sin råvarufond där. Ja, ja. Och man blev... Så det var också en utmaning att det praktiskt ibland kan vara svårt att vara långsiktig. Mm. När det inte finns alltså, ett intresse att ens handla de här grejerna. Mm. Men är inte det ett tecken då på att vi kanske har 10 år framåt? Att, säkert, om jag hade kunnat hitta ett bra alternativ. Mm. Men det var... Mm. Ja. det var lite surt. Vi kollar nu på det som går starkt på aktiemarknaden. Till exempel energibolag. En del råvaraktier går jättestarkt. Jag kommer ihåg när jag höll på med det här innan finanskrisen. Då var det väldigt mycket, man pratade om mycket råvaruaktier och så vidare. Det var väl Peak Oil som var väldigt stort. Exakt. Ja, exakt. Så det var jättestort intresse kring det där. Men det där, jag tror folk har glömt bort det där. Och så tror jag många i marknaden som, de har ju bara varit med kanske... efter den perioden och har inte alls någon koll på att det finns råvarubolag där ute som under vissa perioder kan gå väldigt starkt, utan man kanske fastnar lite för mycket kring de bolagen som har haft en stark utveckling de senaste åren. Otroligt intressant. Alltså det här är så otroligt intressant tycker jag. Men jag vill ändå liksom att vi fortsätter med... Jag brusade upp mig över de här råvarorna och så. Och det är faktiskt vår nästa punkt. Lär dig hantera dina känslor. Ja. Jag upplever att jag är ändå ganska bra på att hantera mina känslor när det är på börsen. Jag blir inte ledsen av förluster och jag blir inte upprymd av vinster och så vidare. Men man vet ju också att man ibland har gått emot sitt bättre vetande när man investerar. Och bara, men det är ändå spännande. Det är ändå kul. Ja. Hur ska man göra för att inte hamna där? Mm. Jag tror, för vissa kommer det kanske mer naturligt än andra. Vissa är bättre än andra på just hantera sina känslor. För det handlar om att hantera känslorna. Att vara i kontakt med sina känslor. Som jag nämnde förut, ofta så kanske man läser i böcker att man ska hålla känslorna borta. Men det är då det är omöjligt i praktiken. Det vet ju du också. Ja. Håller känslorna borta. Alltså, man säger ju det. Och sen så tänker man efter så här, bara, ja, fast jag gjorde de där 3 tradesen som...
kanske inte var helt rationella. Exakt. Så att, det handlar om att oftast så har man kanske en dålig kontakt. Det gäller att liksom identifiera. Först identifiera sina känslor, identifiera sina rädslor. Och hur gör man det? Ett sätt, om det inte kommer naturligt för en, det är liksom att jobba till exempel med meditation. Där måste du komma i kontakt med dina känslor i meditationen. Meditationen, det är liksom, det är motsatsen till att till exempel missbruka. Ett missbruk, då flyr du från dina känslor. Du vill vara någon annanstans. I meditationen, då går du in i dina känslor. Och du sitter där i till exempel 20 minuter med ett mantra. Och du måste facea dina känslor. Och det är ett sätt att då liksom komma i kontakt med dina känslor. Man tränar upp hjärnan. Och det är på samma sätt som man går till gymmet och liksom tränar musklerna. Det är ett sätt att träna hjärnan och komma i kontakt med sina känslor. Och jag förutsätter då att du är en, inte hård tränare, men hård mediterare. Att du mediterar mycket. Jag ska inte säga hård mediterare. jag var faktiskt bättre på det förut. Samma med att jag fick barn här för ett par år sedan. Så jag har tappat lite grann i just det där. Men det jag lärde mig var att det var ett extremt liksom kraftfullt verktyg just med meditationen. Jag fick ett annat perspektiv på saker och ting. Jag kunde ställa mig lite grann utanifrån och liksom observera och inte agera direkt på mina känslor. Jag tycker det är kanontillfälle nu att ta lite tittarfrågor. För här kommer vi in på två stycken. Och den första är någon som tycker att du ser oförskämt, fräsch och kry ut och bra ut. Vad är hemligheten? Är meditationen? Nej, jag tror inte. Eller ja, kanske man får ner stressnivån och så vidare. Men jag tror att jag har inte druckit alkohol på 6 år. Så det tror jag är en viktig faktor, liksom inte dricka alkohol. Men jag vet inte. Jag försöker hålla igång kroppen. Träning. Försöker träna regelbundet. Samma sak där, en process. Försöker inte låta träningen liksom vara en funktion av min motivation. Om jag måste ha motivation att göra det så kommer jag tappa det. Utan det är mer processstyrt där också. Som en rutin som borstetänderna. De här reglerna går att applicera på annat. Och så har vi andra frågan. Som du nämnde lite grann att du har fått ett barn. Och så var frågan, hur sparar du till dina barn? Och jag vet, här vet jag inte ens, jag har inte sånt hum om vad du ska svara. En del av mig tänker så här, ja han kommer ha någon så här okorrelerad portfölj. En del av mig tänker, nu är det jättelångsiktigt. Han kommer gå all in på öka maximal förväntad avkastning till även till en högre risk. Ja. Hur tänker du där? Egentligen så det är inte så jättemycket tanke bakom. Jag har lite aktieportföljer. En av killarna är 4 månader gammal här nu så att jag har faktiskt inte lagt jättemycket tid och energi på det ännu. Jag har inte riktigt tagit tag i det. Men i dagsläget så är det aktieportföljer. Okej. Och då beger vi oss vidare till släpp kontrollen och var närvarande. Lite det vi har, lite temat på hela grejen. Ja. Alltså följa processen. Ja, men det handlar mycket om att liksom fokusera på att ta bra beslut. Försöka vara närvarande. Till exempel meditationen gör att man hela tiden tränar upp närvaron. Och om vi har liksom ett bra sinnestillstånd så kommer vi ta bättre beslut även på börsen. Sen kan det låta jättetråkigt och jätteflummigt. Men det kommer hjälpa oss i längden då. Så att många av de här tumreglerna som jag har, den här sliden ligger då i en pdf som jag skickar ut till mina kunder. Det ligger längst bak då i liksom process, som sektion med lite olika regler. Jag har en till slide med massa andra saker som också har skrivit ner kring hur marknaden fungerar och så vidare. Men just närvaron, är vi närvarande, kommer vi kunna ta bättre beslut. Å andra sidan så tänker jag att man blir ju... Ibland hör man ju om folk som har tagit ett stort bett någon gång på något bolag som gått väldigt bra. Och så får man ofta höra från dem att men när det väl kommer en sån här möjlighet, när det väl ser någon superstor möjlighet, då ska man ta ett stort size i det och så vidare. Mm. Vilket låter lite tvärtom och så. Kan det vara en felaktig bias man har då? Att det är de som har lyckats som berättar, gör så här. Medan de som misslyckats, man hör ju inte... Ja, alltså, om man tar en till exempel Stanley Druckenmiller som en av de mest liksom, framgångsrika investerarna. Han snittar 30% per år i 30 år.
Jag tror aldrig han hade ett enda förlustår. Han har ju den approachen där han tar liksom stora bett med bra size. När han verkligen känner att nu är det läge att göra det. Så det funkar för honom. Men det är inte säkert att det funkar för alla. Det funkar inte för mig. Så att det gäller ju att hitta någonting som funkar för en själv. Jag vill liksom inte liksom ligga sömlös om nätterna för att jag har för stora positioner. Hade jag varit liksom, hade varit 22 år gammal så hade jag haft en annan approach, vilket jag hade. Men nu är jag 38 år, som börjar närma mig 40, jag har familj och så vidare. Så att det handlar mycket nu om att liksom också skydda kapitalet, såklart. Ja, och det går tillbaka till det här med ödmjukhet. Att kanske inte passar mig, då måste jag inte ta massa stora bett och stora size. Det finns andra sätt. Den här älskar, punkt 14. Ja. Det är sällan annorlunda denna gång. Och jag både älskar och hatar den samtidigt. Berätta, varför? Så här. Det finns någonting i en trygghet att över tid brukar det här hända. Över tid brukar det här återupplevas. Men en annan del av mig är så här. Det är aldrig samma sak. Att finanskrisen och coronapandemin när börsen rasade var helt olika saker med helt olika förutsättningar. Och jag hatade folk som sa att när det var 2020, du har inte varit med i finanskrisen, så här brukar det gå. Och jag så här, ja, fast nu tycker jag det är logiskt att sånt som funkar på distans borde gynnas. Du vet, hela den grejen. Ja, jag ställer mig på båda sidor. Jag tycker, ibland så tycker jag så här, det går inte att kolla tillbaka till historien. Det här är ett helt unikt tillfälle. Vad är din åsikt? Min åsikt är ju det att alla cykler, de är helt olika. Och det är därför ofta de liksom uppstår, för att de är då, de måste vara olika. Men vi ser ju tydliga mönster i alla cykler. Olika delar av ekonomin som vi ser till exempel där svagheten börjar. Räntekänsliga sektorer, bygg, fastigheter brukar vika ner som snabbast. Eftersom det är mest räntekänsligt då när centralbanker höjer räntorna. Sen nästa del av ekonomin, den cykliska delen, till exempel verkstadssektorn, där har vi inte sett samma typ av nedgång eller recession i den delen av ekonomin som vi har sett i bygg eller fastigheter. Och sen har vi totala ekonomin, liksom genomsnittet. Så att om man tar det som en recession till exempel, nu är det många som blåst undan recessionsscenariot, att det blir ingen recession. Ofta då, när man tänker på recession, då tänker man ju på liksom det här sista botten, när alla bara kapitulerar, där arbetslösheten har stigit och så vidare. Men det många kanske inte tänker på att recession, det är en liksom lång utdragen process där olika delar av ekonomin då påverkas olika. Och beroende på som vad man har för jobb så kommer liksom det kännas annorlunda också. Så den delen, den tror jag liksom upprepas i alla cykler. Men kan du inte hålla med om den biten jag tog, att det som hände under finanskrisen och det som hände under coronapandemin, båda var krascher och så, men det är helt andra förutsättningar om vad man ska göra. Det som funkade under finanskrisen funkar inte nödvändigtvis under corona. Absolut, så är det. Och det som funkar under corona, eller funkar och funkar, massiva stimulanser, penningpolitik, finanspolitik, som vi aldrig sett i vår livstid. Och det vi ser idag med den höga inflationen, det gör att centralbanker kan ju inte stimulera på samma sätt som de har gjort de senaste 10 åren, utan måste vara försiktiga. Kanske till och med höja räntorna här igen i september och kanske i slutet på året. Och kanske hålla räntorna på en hög nivå även under nästa år. För att de kan liksom inte stimulera på samma sätt. Så det är en stor skillnad mot vad vi har sett under våran livstid. Mycket av det som sker idag har vi aldrig egentligen upplevt. Och om man kollar på mycket av det som sker i dagens ekonomi, till exempel med det stora löneskillnader och förmögenhetsgap, det extremt stor populism, höger, vänster, mitten är väldigt, väldigt svag. Vi har interna konflikter med krig i Europa, konflikter med liksom, Kina, liksom, Ryssland. Så det är väldigt mycket som sker idag som vi aldrig varit med om tidigare. Men går man tillbaka i historiska cykler, så såg liknande saker som skedde till exempel under 30-talet.
Då var det i och för sig kommunister mot fascister, idag liksom höger vänster. Och det var väldigt mycket missnöje. Och det eldar ju på populismen i samhället. Tillsammans med den här geopolitiska oron. Och någonting annat också att världen är inte lika med, den är inte lika öppen idag som den har varit tidigare. Vi har levt i vår livstid och levt, liksom, världen har blivit mer och mer öppen. Globaliseringen. Men idag blir världen mer och mer stängd. Så det här ger ju stöd till strukturella faktorer som kanske då till exempel talar för högre strukturell inflation kommande 10 åren jämfört med senaste 10 åren. Och det gör att centralbankerna inte kan stimulera som de gjort tidigare, till exempel under covid som vi är inne på. Och sen har vi till exempel energikrisen. Saker och ting som har tyngt inflationen de senaste 10 åren. Billig el, billiga varor från till exempel Kina som inte längre är en pålitlig exportör. Billig arbetskraft. Jag fick in data från, jag tror, Tyskland idag eller igår. Där liksom lönerna ökar kraftigt. USA, så lönetillväxten fortsatt ganska hög även om de kommenterar lite grann. Sverige bilden lite annorlunda. Men det här är saker som har tyngt inflationen de senaste 10 åren. Nu har den reverserats. Vilket talar för kanske lite högre inflation, räntor än vad vi sett under våran tid då, som vi kanske har varit bolånetagare. Så att det är skillnader på det sättet som du är inne på. Men samtidigt så brukar vi se likheter om man kollar liksom under huven på ekonomin. Egentligen så är vi på lånad tid nu, för vi har dragit ut. Men det här är för intressant för att, och det är min podd, så att jag bryr mig inte. Vi drar över och går in på, vi kan ta de här två som en. Var uppmärksam på optiska illusioner och handla på det som marknaden handlar på. Mm. Optiska illusioner och saker man ska handla på som marknaden handlar på. Vad tänker du där då? Optiska illusioner? Honest to God. Nej. Inte en susning. Nej. Det jag tänker på det är att om du tar fram en graf, säg en aktiekurs eller kan vara vad som helst, och du ritar lite streck och formationer. Det är väldigt enkelt för hjärnan att hitta mönster som vi vill se. Men det är kanske inte det som är egentligen, utan det är mönster som vi vill se. Får jag bara säga, det här är det som jag upplever med sådana som håller på med teknisk analys. Jag förstår inte det, jag förstår grunderna och allt det där. Men när folk säger så här, men det här är så här ett stöd, och om den passerar stödet, då är det ett motstånd. Och i mitt huvud är det så här, men då har du ingen aning, men på något sätt funkar det för dem. Men det för mig, alltså, typ en optisk illusion alltihopa. Ja, alltså, delvis. Jag är ju certifierad teknisk analytiker. Ja. Så att jag, det finns en del av teknisk analysen som jag helt liksom kasta bort, så finns det en del av teknisk analysen som jag tycker är intressant. Och det som är intressant, det är det som har en liksom bakomliggande psykologiska faktorer. Till exempel, vi ska inte kanske gå in för mycket tekniskt på det, men det finns saker och ting som händer i marknaden som brukar då påverka investerare. Och olika grupper av investerare som kan göra då att det finns vissa nivåer in aktier som kan vara extra intressanta. Men kanske inte ska gå in för djupt på det. Nej. Men den traditionella tekniska analysen där vi är väldigt subjektiva och försöker hitta mönster. Min poäng är att det är väldigt lätt att hitta det vi vill se och kanske inte det som är på riktigt. Och för att vara tydlig så skrapar jag inte bort alla som håller på med teknisk analys om att det inte funkar eller så. Jag har ingen aning, det är det som är min poäng. Att för mig låter det som, ser ut som random streck och sånt. Ja, men alltså egentligen, det handlar mindre om analysformen, mer om personen bakom analysformen. Du kan jobba med teknisk analys, fundamental analys, du kan jobba med AI-prognoser eller någon typ av kvantitativa modeller. Liksom, allt handlar om att liksom förutspå framtiden och det är väldigt utmanande. Så det handlar mycket om liksom personen som gör analysen. Det är många som handlar på teknisk analys. Stanley Druckenmiller, som är en av de mest framgångsrika, han använder teknisk analys. Ja. Men han har en bra känsla för marknaden. Och sätter det i kontext med många andra faktorer också. Så att det gäller liksom att ha en bra känsla. Det kan jag faktiskt säga. Om någonting med teknisk analys så använder jag åtminstone så här MA200 som någon form av grundläggande, ser vad trenden går och så, för att tajma någorlunda. Och momentumeffekten, det kan man säga är någon typ av teknisk analys, eftersom vissa momentumstrategier baseras enbart på priset. Enbart på priset, momentum.
Och det finns många akademiska studier som bekräftar att det fungerar. Så att man ska inte avfalla allting, bara för att man själv kanske inte har fått det att fungera. Och sista punkten är handla på det som marknaden handlar på. Ja, och det är lite mer med kortsiktig trading eller kortsiktiga strategier. Just att, ja, men är vi inne i en period, till exempel en lågvolatil upptrend, då försöker vi handla utifrån det. Inte liksom förutspå när ett trendskifte kommer eller när den stora kraschen kommer. När vi är inne i en svagare period på aktiemarknaden, då handlar vi utifrån den liksom, marknadsregimen som vi är inne i. Och inte då försöker vara för framåtblickande i kortsiktiga strategier. Typ inte fånga den fallande kniven bara för att ja, nu börjar det se billig ut igen, utan det var en längre. Ja. Ja. Jag tycker inte man ska någonsin fånga fallande kniven. There you go, there you go. Alltså så här, Erik. Det kan vara kul. Det här har varit så inspirerande så att jag lovar inte, men jag är nästan beredd på att jag kommer skapa en liksom en ny portfölj utöver mina andra portföljer där jag kommer börja applicera lite sånt här och försöka skapa min egen evighetsportfölj bara för att det var så otroligt inspirerande. Ja, evighetsportfölj, man kan ju söka till exempel på all väders portföljer. Ray Dalio liksom kom ju på det konceptet, så det finns mycket information där. Vi har ju då en egen liksom modifierad allvädersportfölj hos Neuroquant som vi då ombalanserar ungefär en gång eller två år per år med olika liksom investeringar. Otroligt spännande. Erik, stort tack för att du är med i Sparpodden. Och vi i Sparpodden är såklart tillbaka nästa vecka på onsdag. Missa inte oss då. Och kom ihåg, vill ni ställa frågor till gästerna, följ mig Nornet Ara på Twitter. Där finns jag, eller på X. Ha det så bra. Hej då. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!